Idag ska vi ta reda på exakt hur mycket bostad du har råd med i dagens ränteklimat och vad du som funderar på att köpa eller hyra ska tänka på. Man brukar ju säga att det alltid är en bra idé att köpa sin bostad och inte hyra. Men är det verkligen så trots höga räntor och extrema månadskostnader? Kan det vara smart att hyra en bostad nu för att liksom vänta ut alla räntehöjningar och sen slå till ifall att priserna sjunker igen? Hur vet man hur mycket hyra man ska betala, vad som är rimligt och hur mycket behöver du egentligen tjäna för att köpa en bostad i olika prisklasser? Helt klart en hel del att reda ut idag, vilket är bra, för det betyder att vi kommer komma oss ett par ordentliga tankeställare ut ur denna YouTube-session. Now let's do this! I takt med att räntan går upp så blir vi ju mer och mer begränsade i vad vi har råd med när det kommer till köpkraft på bostadsmarknaden. Räntan har ju mångdubblats på bara ett par år i takt med kampen mot inflationen, och det går helt klart segt på bostadsmarknaden trots att det kanske ser ut som att det vänt och bostadspriserna faktiskt fortsatte att öka även under maj. Men enligt mäklarstatistik så fortsätter antalet sålda bostäder var lågt. Under årets första 5 månader så såldes 40 800 bostadsrätter och 18 400 villor, vilket motsvarar minus 25% respektive minus 19% färre än samma period förra året. Den här statistiken kan absolut vara en effekt av att folk lägger ut sin bostad och helt enkelt inte får det de vill ha och sen drar sig tillbaka. Tänker man efter så är det väl ganska logiskt egentligen att priserna går ner när räntan går upp, vilket då självklart öppnar upp möjligheter för den som vill in på bostadsmarknaden och göra fina kap. Men vi lämnar spekulationerna åt sidan för en liten stund och börjar med några exempel. Hur mycket behövs i dagens ränteklimat för att ha råd med en bostad för 3 miljoner, 6 miljoner, 10 miljoner och varför inte 42 miljoner i Göteborg? Och sen ska vi jämföra det här med om det faktiskt kan vara finansiellt smart att hyra sin bostad istället. Och vad får man i så fall för sina pengar i dessa tider? Vi tar några enkla huvudregler när det kommer till vad du kan och inte kan köpa först. För om du inte redan sitter på en stor fet säck med cash så är sannolikheten rätt så stor att du behöver gå till banken och fråga: kan jag få låna en krona eller två? Och i så fall, vad kommer det kosta mig? Budget approved! Så låt oss börja den änden. Alla banker tänker generellt sett rätt så lika och baserar sina beslut på din livssituation, återbetalningsförmåga och total intjäningsförmåga. En riktlinje är att det totala lånebeloppet inte ska överstiga 5,5 gånger årsbruttolönen och att du ska klara av att betala en ränta på 7%. Sånt här förändras såklart i takt med att räntan förändras. Men någonting som inte förändras är att du ska ha en kontantinsats som motsvarar minst 15% av bostadens värde, oavsett om det är villa, bostadsrätt eller fritidshus. Säg att du tjänar 38 000 kronor i månaden, det vill säga genomsnittslönen för hela Sveriges ekonomi. Då kommer banken alltså sätta en cap på vad du får låna som motsvarar 38 000 gånger 12 månader gånger 5,5, vilket blir 2,5 miljoner. Om du då utnyttjar dina belåningsmöjligheter till max och slänger in en kontantinsats som motsvarar 15% av bostadens värde, då kommer du kunna köpa en lägenhet för runt 2,9 miljoner. Är ni två eller fler i hushållet med 38 i månaden så kan man såklart låna mer. Notera också att banken tar hänsyn till vilken typ av sysselsättning du har. Anställd eller egen företagare, om du har några andra lån, betalningsanmärkningar etc. Med andra ord så är det aldrig en självklarhet att du kan maxa dina skuldmöjligheter, vilket i många fall är en väldigt bra sak. Och det kommer ni se sen när jag tar fram kalkylen, vilket jag gör nu. Så, hur mycket kommer det här exempellånet att kosta dig? Styrräntan just nu ligger på 3,75%, så det blir nog rätt svårt för dig att förhandla dig till en ränta som är lägre än 4,75% eftersom banken kommer ta en viss marginal. Men säg att du är rätt så duktig på att förhandla och lyckas lägga dig på 4,75. I det här exemplet så kommer du då ha en kostnad på det totala lånebeloppet på 2,5 miljon gånger 0,475 utslaget per månad, vilket blir 9,757. Men det är inte slut där. För eftersom att du nu utnyttjat ditt maximala belåningsutrymme så tillkommer även amortering, vilket vi och självklart banken också kommer ta med i sin bedömning. Det standardmässiga är att du måste amortera på ditt lån om du har en belåning som är högre än 50%. Och de här 50% är alltså beräknade på bostadens marknadsvärde, vilket ofta blir priset du betalade för bostaden. Är belåningsgraden över 70% så måste du amortera 2%. Och en tredje grej också, om du lånar mer än 4,5 gånger hushållets brutto årsinkomst
inkomst, då behöver du amortera ytterligare 1%, alltså 3% totalt. Så utöver våran räntekostnad på 9757 så tillkommer en amorteringspost på 2,5 miljoner multiplicerat med 0,03, vilket blir 6163 riksdaler per månad. Din total när det kommer till ränta plus amortering ligger här på 15920 kronor. Och därefter tillkommer givetvis en avgift till föreningen, och den, om man kollar på prisklass runt 3 miljoner kronor, ligger förmodligen runt 2000 spänn i månaden. Och sen ovanpå det är några hundringar till försäkring. I det här fallet så kommer kostnaderna att summeras till någonstans runt 18 000, vilket alltså närmar sig 50% av din bruttolön på 38 000. Är det hållbart, kan man fråga sig. Chansen finns ju att ni tänker likadant som jag nu, att ja, om jag får ut typ 29 000 varje månad, ska jag då lägga 18,5 av dem på min bostad? Vissa kanske är helt okej med det, och för andra tar det förmodligen emot. Så det vi ska göra nu är att kolla på några tumregler som man kan använda sig av om man liksom vill vända på steken. Hur mycket pengar borde jag lägga på mitt boende i förhållande till vad jag tjänar, för att inte riskera att ta för mycket vatten över huvudet? Muy importante. En bra riktlinje är att inte låta dina boendekostnader stå för mer än 30-40% av dina totala nettointäkter. Alltså det du får i fickan efter skatt. Så säg att vi lägger oss i det övre spannet här på 40%. Och vi bestämmer oss för att låna någonstans mellan 60-85% av bostadens värde. Med den här tumregeln kan vi rätt så enkelt mappa ut hur mycket du borde tjäna för att ha råd med bostäder i olika prisklasser. För 2,9 miljoners lägenheten så borde du alltså tjäna någonstans mellan 31 och 46 000 efter skatt per månad. Och du kommer också behöva en kontantinsats på någonstans mellan 435 000 och strax över 1 miljon. Känns det genast rätt mörkt? Kom ihåg att banken alltså tar hela hushållets ekonomi i beaktande. Så är ni fler än en i hushållet så underlättar det såklart. Ska ni köpa en lägenhet för 6 miljoner så behöver ni tjäna någonstans mellan 50 och 90 000 kronor per månad. Och behöver en kontantinsats om 900 000 till typ 2,4 miljoner. Notera att jag inte ändrat avgiften om försäkringskostnaderna nu, vilka givetvis blir större i takt med att kvadratmetrarna ökar. En lägenhet för 10 miljoner kronor skulle behöva underbyggas med en inkomst om 80 000 till 144 000 kronor per månad. Här blir ju amorteringen rätt så saftig. Och folk som köper såna här relativt dyra bostäder kommer förmodligen lägga en kontantinsats på 50% eller mer. Och det är för att helt enkelt få ner månadskostnaden. Säg att vi skulle få för oss att bli göteborgare och slå till på den här 12-rummaren för 42,5 miljoner. Då skulle vi behöva tjäna, håll i hatten nu, enligt 40%-regeln någonstans mellan 312 000 till 589 518 riksdaler per månad efter skatt. Vi skulle också behöva en kontantinsats på någonstans mellan 6,375 och 17 miljoner kronor. Detta om vi alltså ska applicera 40%-regeln. Vill man hellre testa på 30%-regeln, då får man räkna med betydligt högre siffror. Vill ni ha den här Excelen så skriv gärna ett DM på Instagram och lägg en följ där, så skickar jag över den. Och jag tar mig eventuellt även friheten och skickar ut ett litet nyhetsbrev till er så småningom. Detta med lite spännande fastighetsnyheter framöver. Stay tuned. När det kommer till hyresbostäder så kommer vi behöva gå ännu lägre, då det är många av de seriösa hyresvärdarna där ute som satt en hyresgräns på max 30% av nettomånadsinkomsten. Det betyder att du som får ut 30 000 kronor per månad inte kan välja en bostad som kostar mer än 9 000 per månad. Men det är klart, har du en sambo eller ska bo tillsammans med någon polare så kan man säkerligen i många fall lägga ihop sina inkomster, precis som i bostadsrättsfallet, och komma lite högre upp i hierarkin. Kollar man på Blocket eller någon annan andrahandsmarknad så kan man med största sannolikhet också hitta hyresvärde som inte kollar upp någonting överhuvudtaget. Men då får man ju också räkna med att hyran kan vara i princip vad som helst, att det kan vara riktigt rörigt på många andra sätt, trots att det liksom är emot regelboken. Fastighetsägare kan sätta andra regler också. Ta Armada Fastigheter AB till exempel. Ingen erfarenhet alls av bolaget, men deras krav lyder följande. Hushållets bruttoinkomst ska vara minst 3 månadshyror. Så om lägenheten du vill hyra kostar 5 000 kronor i månaden, vilket typ ingen lägenhet i dagsläget gör, så behöver du 5 000 gånger 3, vilket är 15 000 kronor i stadigvarande inkomst före skatt. Det betyder att du som tjänar 30 000 kronor kan hyra en av deras bostäder som kostar 10 000 kronor. Lite mer generöst än förra exemplet, men ganska lika. Det här skulle kunna räcka till den här trean på 75 kvadratmeter som Balder är ute med i Nynäshamn, eller den här tvåan i Vårby på 64 kvadrat. Ska man längre in i smeten, då får man hosta upp mer pengar. Så, nu när vi vet hur mycket vi behöver för att köpa respektive hyra, vad är smartast? Jag tänker så här. Hittar man en bostad som man själv verkligen vill bo i och har de ekonomiska medlen som krävs, så är det i de allra flesta fall sällan smart att liksom missa den chansen. Det är ju trots allt en bostad du ska köpa och liksom inte en aktie, även om man självklart hoppas
hoppas och i vissa fall till och med nästan kan förutsätta att sin bostad ska öka i värde. Men ska man liksom hetsa in i bostadsmarknaden nu bara för att priserna ligger något lägre än för något år sedan? Det är svårt att tycka. För precis som hyra är pengar i sjön för dig som bor där, så är ju egentligen räntekostnader till banken det också. Tittar vi på räntekostnaden i det första exemplet på lägenheten för 2,9, så var ju den på ett ungefär 9300. Vilket i många fall säkerligen skulle kunna ge dig mer yta för pengarna på hyresmarknaden. Fram tills dess att räntorna sjunkit lite. Men då riskerar man såklart att bostadspriserna ligger något högre igen, så det är en liten gamble man får göra i så fall. Men är det någon gång som det liksom makes sense att hyra och inte köpa, så är det nu. När räntekostnaderna per kvadratmeter i många fall är väldigt mycket högre än hyran per kvadratmeter. Vad tror ni? Några spaningar? Ge mig gärna en tanke eller tre i kommentarsfältet, så ses vi igen nästa vecka, och då har jag något riktigt fläskigt på gång. Vi ses då. Ciao.